jag i nattmössarsånger beror på att en mara mig kastat från glädje till sorge. I mina drömmar jag varit i tusen och en natt, och så vakna jag i Göteborg. Mardrömmen började med att jag helt platt i stadsfullmäktige bak Henrik som satt. General de Gaulle kom in och ropade hej till Hjörne och Ljungen och mig. Han sa, La France har behov utav starka män. Då reste sig Henriksson upp. Sitt, sa de Gaulle. Och då kom det en Citroën som dels var kamel och dels tupp. Fyrpucklig var den och av gallisk kulör. På främre puckeln satt en rymdapchaufför. På de tre andra pucklarna satt i rad Hjörne och Ljungen och jag. Att vår kamel var utav märket Volvo var en tröst för oss tre som på fordonet satt. Det accelererade bra, men det skyggade så fort det fick syn på den minsta rabatt. Vi var i London i ett endaste skutt. Där bjöd Elisabeth och Filip på hutt. Drottningen sa, i Buckingham kan ni bo, Hjörne och Ljungen and you. Det blev diné hos Macmillan och hans Macmillan, men vi fick gå ensamma dit. Ty generaln i en plumpudding satt och pilla på hög nivå i sin svit. Vid kaffet sin näsa stack han in och sa please. Vi hoppade upp på den och flög till Paris. Vi landade på Le Bourget, oui, monsieur. Hjörne och Ljungen och sjö. Jag gick i mässan, men Hjörne och Ljungen skulle nödvändigt gå på Folidebergskär. Vi tog fyra biljetter till promenaren, men kamelen sa, jag bryr mig ej om sånt där. Den ville titta på Napoleons grav. Till invaliden satte den av i trav. Kejsaren öppnade sin symaskins grej för att se Hjörne och Ljungen och mig. Arg la han locket på, ty vi all fegring beundra från promenoarn. Plötsligt på scenen kom Josefin Bäckerin med 12 stycken odöpta barn. Då röt biskop Gertz ifrån sin loge, Josefin, vilka är papporna till dina små glin? Artigt jag reste mig och bocka och sa, Hjörne och Ljungen och jag. Dagen därpå var vi fotograferade i Le Figaro, som med oss gjorde drift. Hjörne och Ljungen var ganska generade. Vi kallades för tre små grisar på vifte. Men vi fick revansch hos oss, fast det var en chock. Klädda i kortbyxor vi hoppade bock över tant Maja Karlqvist till USA. Hjörne och Ljungen och jag. Anbud från Hollywood genast oss hossade, men ack, vårat första hens uppe. I Killers park gick av stapeln, där krossade vi hjärtan, och nej, bättre upp. Murarna kraschade vi och lyktor och ljus, till nyårsnatten är som skapad för bus. Och ingen misstänker här i Nordens Marseille, Hjörne och Ljungen och mig. Storpolitiken vi grejar med klipsfasong. Vi utropar Kennedy i Frankrike till kung. Och satt de Gaulle på hans plats ute i Washington. Och strax rymde Krusse
til Mao Zedong. Mao gav harakiri forfølt av folk. Castro, han åkte snålskjøs på krosses dolk. FN som løsning valde for Øst-Berlin. Hjørnes og Jørgens om hin. Vi öppna muren, mein Gott, var det skrädades som följd utan logiskt förstånd. Östtyskland på Kammanolltid förenades med väst och vi inbjöds till Bonn. Där stod herr Adenauer en plikt parat att lämna makten till ett triumvirat. Jag vill ha tre starke män han röt och slog i sitt tisch. Hjørne und Jungen und dich. Men vi får til Stockholm att storma kanslihuset och vädra Erlanders garderob. Sträng åkte ut och hans plats fick geniljuset, vårt lutande torn övertåb. Jag vakna vid Harpsundsligans gräsliga gny och fann att drömmen min var verklighet ty. De som bestämmer allt i Götet idag är Hjørne och Jungen och jag.